Du stannar här, håller utkik. Brorsan, för lugnt för fan. Vi vet att du vet det vi vill veta. Danny. Jag tror bestämt att du har en obetald skuld. Då tycker jag att du ska ta och hälsa Tony. Antonio! Att han får sina pengar på tisdag. Hallå. Han drog iväg. Han sa på tisdag. Okej, vi tar han nu. Antonio! Det här borde täcka skulden.